Ja, vi är jätteglad, Thomas och jag, att få vara här i kväll tillsammans med er. Vi kommer främst att bjuda på egna låtar, skrivna främst av Thomas, både text och musik. Men ibland har vi lånat texter ut av en rikssvensk textförfattare som heter Carl Lösnitz. Och en sådan låt ska vi börja med, tycker passar bra så här när man inte vet om det tänker regna eller inte. Mitt i tystnaden. Texten utav Kalle Lösnitz. Men jag brukar säga på våra spelningar så här att varför ska man fara över ån efter vatten? När man har en sån textförfattare som Thomas Enroth som inte bara skriver underbar musik men också fina texter. Det här får hon extra betalt för att säga så. Nej. Inte alls. Saknadens rum, en alltid aktuell sång. Det finns ett land
Tack ska ni ha. Thomas tar en stor del av sin inspiration från naturen, har jag fått för mig. Och ni här omkring så har ju jättemycket vatten. Och Thomas är ju en halvt Larsmobo och så står att han söker sig till vattnen. I Tärja har vi bara Hängsjön som är mitt i byn. Och Thomas far ofta till Hängsjön för att få lite inspiration till sina låtar. Och jag tror nästan att den här följande sången har kommit till där någonstans.
det är ganska intressant så här att se hur slutar den här sången idag, för som ni ser så Thomas har ju inga recept på hur introna och avslutningarna på sångerna går, så det är alltid lika spännande. Så där, så ska vi ta och sjunga lite allsång tillsammans. Och vi ska ta och börja med någonting som passar ganska bra då man är här. En gång jag seglar i hamn, det hittar vi på sidan 2. På sidan 2 där hittar vi En gång jag seglar i hamn. Vi fortsätter med någonting som man inte kan riktigt säga att man tror på sommaren. Det är mest regna tycker jag, men kanske det blir bättre, får vi hoppas. Thank you.
Sådär, nu är vi bra. Vi är bra. Nu har vi en liten överraskning. Det är så att vår goda vän Annika Strömberg har någonting på gång. Hon håller på att spela in en skiva som kommer ut till hösten. Och nu passar vi på att göra lite reklam för den. Ja, jag tror vi kör det här samma som i lördags. Eftersom mitt namn som var här i lördags är här idag, så tänker jag presentera två av sångerna som kommer att finnas på CD. Och den första heter I Can See The Moon, jag kan se månen på svenska. Och den är min egen, både text och musik. Och sen andra låten är skriven av Thomas Enroth och den heter Som en fågel.
Tillbaka på de ljuva ungdomsåren. Thank you.
oss själva. Ja, vi ska ta och bjuda på en låt från vår kommande, eller Helens kommande skiva. Vi har varit i maj i Stockholm och spelat in en ny skiva. Och vi har samlat ihop 6 av de mest önskade sånger som vi, då vi är ute och gör sådana här viskonserter. Folk som kommer fram och sådana sånger som de blir berörda av på något sätt. Så vi plockar upp 6 sådana och 6 helt nyskrivna sånger. Vi ska bjuda på en av de här nya låtarna från den skivan. En låt som jag har skrivit tillsammans med min gode vän och kollega Karl Lösnitz i Sverige. Vi har skrivit en sång som heter I mitt rum. Och det är en sån här lugn och stilla visa. Innan natten sänker sig och stilla sig till ro, då när natten kommer med tvivel och med tro. Tänd och hopp och stjärneljus, låt friden röra mig så att jag får vila och lita helt på dig. I mitt rum finns du kvar hos mig tills alla skuggor flyr. I mitt rum nära mig finns du kvar hos mig tills morgondagen gryr. Sen när natten kommer fram ur nattens tysta famn, stanna finna vägarna och ögon som kan se livets stora möjlighet och allt som nu kan ske. I mitt rum nära mig finns du kvar hos mig tills alla skogar flyr. Finns du kvar hos mig tills alla skuggor flyr? I mitt rum nära mig finns du kvar hos mig tills morgondagen gryr. Finns du kvar hos mig tills morgondagen. Oh.
Vi ska fortsätta att bjuda på lite visor. Vi ska bjuda på en låt från förra skivan. Låt som heter Kom, jag vill vandra med dig. Jag tänkte bjuda på en sång som naturligtvis är förstås skriven av Thomas, både text och musik. Och i den här låten så kanske Thomas vill få förklarat någonting som är för oss vuxna mycket svårt att förstå. Många gånger så var det då inte för ett barn. Därför heter sången Till ett barn. Det kan vara svårt att se den. Den kan vara svår att nå. Den kommer till oss alla, stora som små. Ibland så kan den blomma som en lilja
Vi ska ta och bjuda på lite allsång ännu tillsammans, tycker jag vi ska sjunga. Sjösala vals, sidan 2. Thank you.
flamsig text i det här, nästan mer än vad Thomas brukar ha i sin sång. En sång som har legat på pop i topplistan, en internetlista som är i Sverige. Det tycker vi att det är lite häftigt. En sång som är skriven av Thomas har gjort musiken och Carl Lösnitz då naturligtvis har gjort texten. En sång som heter I rummet ovanför. När vi gjorde den här låten så det började egentligen med det att vi skulle göra en sån här gammal hederlig, ni vet, sån här typ. Som det låter på 60-tal, lite Siw Malmkvist, såna låtar. För ni vet, den här dagens musik, det där är massa, det är pop och det är inget fel på det, det är bra musik som helst, va. Men vi tänkte gå tillbaka till rötterna lite och så samtalade jag med Kalle i Sverige om det här och så skrev han en text som var jätteenkel. Det var två rader vers, två rader refräng, två rader vers. Och så gjorde vi den här och vi satt och vi gjorde den i studion, så satt vi båda två och skrattade. Det var det vi gjorde, för det var som så enkelt men ändå på något sätt lite trevligt. Så testade vi den på den här, checkade vi ett antal låtar till den här pop i topplistan då. Och den här var den sista som jag trodde att man skulle testa på en sån lista. Men som inte alltså gick upp på till test. Och så kom vi faktiskt in första veckan med den på första plats. Så det var ju jätteroligt. Nu ska vi ta och bjuda er på den här låten då. Så nu får ni bli lite nostalgiska. I rummet ovanför. Jag har en känsla.
Nu går sista visan.